Ni vet, Danmark och Dragör, Helsingör och allt det här. Det finns en sägen med Elsinore slott att han eller hon som bor på Elsinore slott är dömd att bara kunna ge, aldrig kunna ta emot er. Då till Björn Afzelius. Elsinore eller prinsen i de fördömdas tempel. Voilà. I ett tornrum av sten bakom galler av järn och en tillsluten port av solidaste trä, och med en smärta som gror som en svulst i hans bröst, ja, där står den och sneglar mot Sveriges kust i en dyster begrundan av sin ömkliga lott att få försmäkta på Elsinore slott. En gång var han lycklig, han var fri och dansant. Han var en damernas gunstling, han var skön och galant. Ja, en prins utan högmod, en välkommen vän, såväl i palats som i de enklaste hem. Den siste man trott skulle få vittra bort där i tornet på Elsinore slott. Så han red ut i världen i ungdomens dag, och han såg med bestörtning hur orätt allt var. Att folket det gick under av sjukdom och av svält, för att härskarnas girighet saknade gräns. Men den insikten borde han nog aldrig fått förrän förde till Elsinore slott. Så han sålde sin boskap, sin mark och sitt slott, och allt det han tjänade, det skänkte han bort. Men den som får gåvor, han vill ofta ha mer. När hjälpen tar slut och blir den nödställde vred. Han skördade ont av allt det goda som han sått. Därför bor det på Elsinore slott, kom igen lackare! Utan pengar han bemöts med förakt av alla de andra som tillhör hans klass. Ja, en ädling som vågar ta folkets parti, han blir hälsad med kyla och med ögon av is. För där ondskan får råda, där blir godhet ett brott. Så han deporterades to Elsinore Castle, the last word. Så nu lever han här i livslång exil, förskjuten av fattig, föraktad av rik. Men vågorna de glittrar i rött och i guld när skymningen sänker sig vid Öresund. Han sneglar mot Sverige, men han ser inget hopp. Nej, ingen frihet från Elsinore slott. Ingen frihet från Elsinore slott. Ingen frihet från Elsinore slott. Så är det med en sak.